välkomna till nyårsbön i Björklinge kyrka. Nyårsbön med musik med rubriken Klockspel, rör, klocka och sång. Det kommer att bli orgelmusik framförd av Magnus Kilven och sång av Karin Kilven. Och själv heter jag Lottie Wingstedt. Thank you.
är allt det som skrämt mig inbillning bara. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Jag läser Psaltarpsalmen ur texterna som gäller för nyårsdagen imorgon. Det är Psaltaren 121. Jag ser upp emot bergen. Varifrån ska jag få hjälp? Hjälpen kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Han låter inte din fot slinta. Han vakar ständigt över dina steg. Han sover aldrig. Han vakar ständigt. Han som beskyddar Israel. Herren bevarar dig. I hans skugga får du vandra. Han går vid din sida. Solen ska inte skada dig om dagen, inte månen om natten. Herren bevarar dig från allt ont, från allt som hotar ditt liv. Herren ska bevara dig i livets alla skiften, nu och för evigt. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. För en vecka sedan så firade vi det nyfödda barnet, ett alldeles nytt liv. Och idag ska vi invänta ett alldeles nytt år. På ett sätt kommer morgondagen förmodligen inte vara så annorlunda jämfört med idag. Det är ju bara det att vi har organiserat tiden på ett visst sätt. Delat in tiden i sekunder, minuter, timmar, dagar, veckor, månader och år. Och det är ett sätt för oss människor att orientera oss i tillvaron. Vi behöver olika rum och olika perspektiv. Det hjälper oss att leva våra liv. Och vi behöver särskilda tillfällen då vi stannar till och reflekterar över vad vi har varit med om och vad som ska komma. Inte för att vi vet helt säkert vad som ska komma. En del kan vi förstås påverka. Men en hel del kan vi inte påverka. Men oavsett det så behöver vi tidsmässiga utsiktsplatser. Som övergången från ett år till ett annat. Då vi får tillfälle att tänka tillbaka på vad som har hänt i det egna livet och i världen under det gångna året. Vi ser tillbaka på glädjeämnen, sorger, tillfälligheter och valmöjligheter. Kanske utvärderar vi, kanske grämer vi oss, kanske glädjer vi oss. Och så tänker vi framåt och undrar vad nästa år ska ha i beredskap åt oss. Förhoppningar och farhågor. En del kan vi påverka, annat bara händer oss. Och det här året som snart är till ända har varit ett speciellt år. Kanske är vi lite trötta på det där uttrycket nu, att vi lever i en annorlunda tid, en speciell tid. Men det har ju verkligen varit ett år som haft väldigt stor påverkan på våra liv och på vårt samhälle. Och som vi inte visste skulle komma när vi bad nyårsbön för ett år sedan. Det har varit ett år när det invanda har rubbats. Nya förutsättningar har kommit med kort varsel. Vi har fått leva med ovisshet och vi har behövt begränsa och ändra vårt sätt att leva. Och något som har blivit tydligt under det här året av social distansering, det är hur mycket vi människor behöver varann. Att få träffas, prata med andra, se andra människor, röra vid andra människor, uppleva saker tillsammans. Och något annat som har blivit tydligt det här året, det är att vi kan förändra vårt sätt att leva när det verkligen gäller. Och det är ju vad vi människor har gjort i alla tider. Vi är skapade med förmågan att anpassa oss till mycket skilda livsmiljöer. Och det är något som är hoppfullt och som vi kan ta fasta på. Det här att vi är så förändringsbenägna. Att vi kan förändra oss på kort tid när det verkligen gäller. Och jag tänker på klimatförändringarna som kräver att vi gör förändringar i vårt sätt att leva för att vår underbara skapelse, vår vackra planet
och allt vacker som finns på den ska fortsätta finnas till. Människor, växter och djur. Vi har förmågan att göra en omställning om vi bara hjälps åt och bestämmer oss för att klara av det. Och vi är inte ensamma. Hjälpen kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Han låter inte din fot slinta. Han vakar ständigt över dina steg. I hans skugga får du vandra. Han går vid din sida. Herren ska bevara dig i livets alla skiften, nu och för evigt. Ja, vi kan klara oss igenom ovisshet, omställningar och kriser. Gud själv gick igenom det svåraste en människa kan gå igenom. Gick in i ensamhet, mörker och död. Men kom ut i ljuset, livet och gemenskapen. Och Gud gjorde det för att trampa upp en väg åt oss så att vi kan gå den. Från mörker till ljus. Från tvivel till tro. Från oro till förtröstan. Ett mönster för hela livet. För varje människa och för hela vår planet. Om du med din mun bekänner att Jesus är Herre och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, ska du bli räddad. Ja, så skriver Paulus i Romarbrevet. Låt 2021 bli året då vi bekänner att Jesus är Herre och i hjärtat tror att Gud har uppväckt honom från de döda. Låt 2021 bli året då vi tror på nytt födelse, att det kan komma liv ur det som är dött, ur det som verkar kört. Och låt 2021 bli året då vi talar sant om livet, värnar omtanken och barmhärtigheten. Ser Jesus i varje människa, andra och oss själva. Vi ber. Kristus, du som har gått från mörker till ljus, från död till liv, led oss på den vägen under det kommande året. Hjälp oss att leva i din kärlek så att vi tar hand om varandra och hela vår skapelse. Amen. Och då ska vi få be tillsammans i kyrkans förbön. Och då finns det ett omkväde där jag säger tack för att du hör vår bön. Och då får ni svara och möter oss med kärlek. Vi ber. Gud, du som håller tid och evighet i din hand. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi bär fram vår värld inför dig, om fred och rättvisa och goda livsvillkor för människor ber vi. Vi ber om din hjälp att bemästra pandemin och allt som den för med sig av sjukdom och död, oro och ensamhet. Kom med din uppståndelsekraft in i det svåra. Tack för att du hör vår bön och möter oss i kärlek. Vi lyfter fram vårt gudstjänstliv, våra verksamheter och alla som möts inför dig, Gud. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi bär fram oss själva och våra familjer och vänner i bön om ett gott år med välsignelse och glädje i alla våra sammanhang. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Tack för att du tar hand om allt det som det gamla året gav och tog. Och tack för att du välsignar det år som kommer. I Jesu namn. Amen. Och så får vi be tillsammans i Herrens bön, vår Fader. Vi ber. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver
och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Thank you.
mitt hjärta.